Men ska man ha skål? Vill du ha skål då? Borde de sova på kvällen? Ska jag göra det? Fan vad Nej, sen lägger vi upp det på uppläggningsfat och så häller vi bara över. Sen är det bra om det får bra en stund. Det skulle vara dubbel portion. Ja. Det är bara några matskedar. Jag vet inte alls, jag var inte med på den här julfesten, men alla sa att det var så himla gott så att tjejen som hade gjort det skrev ett recept till det stencilera. Kul när de lägger så här och sover. Ja, det var enkelt, istället för att lägga. Men det måste det, hon frisknar. Hon hade feber. Han har långa fingrar. Ja, så har långa fötter också. Ja, det blir en lång kille. Ja. Hur lång är du? 203 eller? 203. Det gäller att nå upp till pappas längd då. Får vi se om det blir. Ja, Leine, det är bara att börja. Ja, ska du ut och åka båt med oss då? Ja, jo då. Då får du börja åka till 7 Gröna Rudd igen. Eller lekas. Vi ska åka båt, ja. Det är lite aktivt. Bara jag med så... Hon blir en stor näsa på den. En no-näsa. Gigantisk näsa blir det. Säkert. Jag har också rätt stor näsa. Ja, ja. Rakan blir det också. Ja. Men näsorna växer ju inte förrän i puberteten. Det är omöjligt att veta vad man får för näsa. Ja, just nu ser de mörkblå ut. Jag vet inte om det är de som... Det blir nog en blandning. Ja. Jo, men jag märker att han har, och händerna har blivit mycket rundare. Han har lite magra fingrar förut. Va? Var det okej att ta bort nappen? Ja. Nej, han spottade ut den själv. När han såg kameran så spottade han ut den. Det är inte fint att ha. Jag visste va? Håll upp huvudet lite. Han tittar bara på dig. Ja. Det är riktigt. Det är riktigt. Det är farmor här. Har han varit snäll och sovit på nätterna nu då? Mamma och pappa fick sova länge. Men det var skönt. Ja, det var första dagarna som det var liksom sådär. Ja. Nu tar han upp det kameran. Ja, vad tråkig du är. Det är en lurig kamera. Ser ni en röd lampa med lysa över länge? Den är då ovanpå oss. Oj.
oli det sama nägu. Alexander. Onkin Alexander ja minä ja... Tja. Nyt on kamera vastaamista. Sama nägu kindlasti oleme. Kindlasti oleme sama nägu. Ja. Nyt ta vaatab seda kaamerat väga hoolega. Mis sa teed nüüd aparaadiga siia? Äkki tehniline poiss tuleb kindlasti. Tekkis kindlasti. Ta fikseerib väga täpselt, kui on midagi huvitavat. Nüüd ta on videokaamerast huvitavat. Ta tar alla på väggen alltid och stirrar verkligen på dem. Ja, tugevad jalatalud. Hästi käib ringi. Jaha, kui tore see. Ja. Minu meelest ka. Mis see vanaisa teeb seal? Mis see vanaisa teeb seal? Ei vaata vist. Mis see vanaisa teeb? Nej, gubben där borta. I gubben. Oj. Vaata nüüd see on. Ei ole huvitav.
först, eller ska vi äta först? Nej, vi kan äta först. Är du hungrig? Ja. Det är lite hur man poserar, va? Bortglömd gubbe. Ja. Bara sover. Sommaren. Ja, hallå. Hallå. Inte alls medveten om Den har inte vaknat än, eller? Var klarvaken. Är man klarvaken? Är man klarvaken? Oj. Ja. Oj. Är man klarvaken? Så, ja, just det. Så får jag bort filten. Nej, den ska vara med. Den ska hängas upp. Filten får jag. It's hair, breast, stomach. Det är frestelsen heter det. Det är förbjuden frukt. Plockar förbjuden frukt ur äppelträdet. Wow, snyggt! Du har väl aldrig några frestelser? Oj, du där. Se vad han har nu. Nej, det tycker jag om. Så det är mina hästar alla. Inte också träning. Vad ska man ha på? Kul så det gör stil. Kul. Men bäst man tappar ner på lektionen. Ska vi sjunga för lite? Jag gillar att säga. Första biten kommer en ny pärl med ramlas i golvet. Varje gång det är Emelie. Sätt så mycket. Ja, mycket. Åren, jätteklara. Jo, jag vet. Jag har sagt redan fint. Jag upptäcker det. Okej, då. Ela goda ela. Leva, jag viska och leva, jag viska och leva till 100 år. Happy birthday To you, happy birthday to you. Happy birthday dear Lia, happy birthday to you. Malika, Madi, Malika, Madi. Maligayang bati sa'yo. Maligayang bati. Tack så mycket. Och klassiko, go, gulla, go. Det gulla, go, det gulla. Skål med din flaska. Skål med din flaska. Skål med din flaska. Isa? Hon lever. Hurra! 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 Nu har ni fått till och med prata. Men det har blivit tunnviktare. Det är tunnviktare.
Via vanta köpa. Mycket intressant. Ja. Tjockis va? Har du inte tjockis? Han är ingen tjockis. He will be the greatest Estonian what's it called? Folklore here. Tapat nappen. Bladen. Bladen. Nej. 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 Så. Så.
en svensk präst och biskop, Sven Danell, som fick verka några år i Estlands svenskbygder, har skrivit en bok om sina upplevelser där. Den heter Guldstrand. Och slutorden i den boken vill jag citera. Det var år på Estlands fattigaste strand. Ändå hade
Den insikten borde vara gammal, och läser vi historien, särskilt lokalhistoria och enskilda uppteckningar, är det ingen brist på vittnesbörd om de etniska mötenas risker och ibland häpnadsväckande destruktiva följder. Av många skäl har man emellertid ogärna dragit fram denna typ av konflikter i dagsljuset. Det är knappast för mycket sagt att man i vårt land länge levde i ett tillstånd av okunnighet, som också kanske kan kallas oskuld i frågor om sådana konflikter. Den erfarenhet var förutan den nu så framgångsrika multietniska forskningen vore en omöjlighet. Den erfarenheten har gradvis vuxit fram under intryck av lärdomar från de grannfolk som har sett sin oskuld, sin oerfarenhet under de brutalaste former skövlad och tappad under erövrarens och förtryckares fötter. Allt för ofta ser vi i vårt gynnade land våra förbindelser med alla de som har funnit en fristad och en tryggad existens ibland oss, som förhållandet mellan värdfolk och gäster, mellan givare och mottagare. Av detta finns självfallet. Men det är idag också anledning att med kraft understryka i hur hög grad vi, värdfolket, givarna, har berikats, hur mycket vi har fått ta emot från våra gäster. Tacket för det har inte alltid tillräckligt klart uttalats. Det må vara hög tid att göra det. Och dessa lovord, de sträcker sig allt ifrån tunga dagsverk och arbetslivets alla områden, där inte minst just de många tusen som flydde från Estland har strävat sida vid sida med sina svenska vänner i nu ett halvt sekel, och till de omätbara och ovägbara lärdomar som det flyende förde med sig, och som i sin mån har bidragit till att öppna våra ögon och vidga vår blick, både för historiens obarmhärtighet, för det ofrånkomliga kravet på vaksamhet och beslutsamhet, för frihetens värde och för den rikedom av insikt och erfarenhet som världen har att bjuda oss. Mellan gäster och värdar, ofrivilligt sammanförda av hårda öden, har nu vuxit fram en förståelse och en vänskap som gör att vi idag, när vi på båda håll har frihet att välja, gärna förblir tillsammans, nu frivilligt och nu i ett jämbördigt utbytesförhållande som vi hoppas denna gång ska vara i all framtid. Det var lite diskussion här om huruvida jag skulle tala på estniska eller på svenska, och så blev det en kompromiss. Det blir både estniska och svenska. Jag får försöka hålla mig desto kortare. Och jag börjar på estniska. Siin oli juttu natuke sellest, et kas ma räägiksin eesti keeles või rootsi keeles, ja kompromiss lõpuks oli, et ma räägin mõlemas keeles ja püüan seda teha siis veidi lühemalt.
ma mõtlesin lähtuda mõningatest märksõnadest. Sel ajal, need 50 aastat, mis eestlased on võidelnud iseseisvuse ja vabaduse eest, sel ajal on meil olnud kogu aeg tõde ja õigus meie poolel. Kuid alati ei jätku tõesti õigusest selleks, et ka saavutada vabadust, demokraatiat. Vastupidi, meie vaenlane vangistas just neid, kes seisid tõe ja õiguse eest ja ta midagi ei kartnud nii palju kui just neid inimesi, kes rääkisid tõtt olukorrast. Nüüd aga oleme saavutanud võidu. Esimest korda saame siin Paguluses tähistada Eesti Vabariigi aastapäeva, teades, et on olemas üks Eesti Vabariik, et ega meil ei ole oodata mingit uut valitsust enne sügise saabumist. Ja uus valitsus ei jõua palju midagi ära teha enne järgmist talve. Me teame, et see talv on Eestis olnud väga raske. Ja, innan vi släpper fram... Du flyger, Alexander. Du flyger. Nu vart jag honom. Var inte att ta rörliga bilder. Hej Alexander. En stå också. Mycket bra tavla på. Kul när de börjar få lite egna drag och sådär. Jo. Just det, PB-rull och lite PB-rull. Det är sådana här speciella ögon liksom man tittar för. Jag vet inte. Har sin egen. Ingen i världen som är lik honom. Konstigt att tänka sig, va?
mul on väga hea meel teile tere tulemast siia ütelda. Selle siin peale lõuna me pühendame kirjandusele ja muusikale, selle korraldab Maria Underi ja Artur Atsoni mälestusfond ja Eesti Kultuurikoondis koos. Maria Underi ja Artur Atsoni mälestusfond loodi ju siin 10 aastat tagasi selleks, et kahe suure Eesti kirjaniku mälestust jäädvustada ja et edendada Eesti kirjanduselu. Tol ajal me muidugi mõtlesime selle kirjanduselu all peamiselt seda, mis siin väljaspool Eestit sündis, meie enda tegevust. Nüüd on õnnelikul kombel see olukord muutunud ja kui me tuleva aasta saame tähistada Maria Underi 110. sünni aastapäeva, siis on see juba loodetavasti ühes olukorras, kus tõesti on olemas üks iseseisev ja demokraatlik Eesti Vabariik. Ma usun, et nendel kahel inimesel oleks ju sellest olnud väga hea meel ja ka kogu see vahekord nii-öelda kodu-Eesti ja välis-Eesti vahel, see on ju sellega muutunud, oleks kindlasti ka nende arusaamise järgi muutunud. Sellega ma tahan ütelda, et ka see fondi tegevus peab, samuti kui Eesti Kultuurikoondise tegevus siin, peab ju ligemaatel aastatel väga palju arvestama selle arenguga, mis Eestis on. Ja kui me saame kuidagipidi seda arengut seal aidata või midagi kasulikul olla, siis peame me seda tegema. Tänases programmis siis esineb Sirje Kiin ühe ettekandega Maria Underi tööst, tema tekstidega. Ma oletan, et siin on mõeldud on tema luuletekste eriti varasemast ajast. Maria Underi ja Artur Atsoni mälestusfondi juhatus otsustas mõnda aega tagasi, et me tahame toetada Sirje Kiini tegevust. Tema nimelt praegu kirjutab ühte monograafiat Maria Underist. Selleks, et talle anda võimalus siis seda tööd teha, siis me otsustasime anda talle ühe stipendiumi 10 000 krooni ja selle ma palun nüüd ilusti Sirje Kiinil vastu võtta. Vana kalendri järgi 15. märtsil ja uue kalendri järgi 27. märtsil 1883 sündis Tallinnas tollase Allemanni, hiljem Luise tänava Aguli puumaja Ärkli korrusel ühetoalises kütte- ja keedukoldega kodus, mille üks ainus aken avanes kloostitu tagahoovi poole Eesti vanemate 3. lapsena tüdruklaps Marie, kellest puhkes järgmise sajandi Eesti kultuuriloo üks suuremaid andeid. Kontrast nüüdseks kurja käega maa pealt pühitud armetu sünnikodu ja Underi luuleloomingu vaimse rikkuse ning avaruse vahel tundub rohkem kui sümboolne nii rahvuslikus kui isiklikus mõttes. Kasvades saksakeelses vaimses keskkonnas, lugedes Goethet ja Schillerit, käies saksakeelses koolis ja luuletades oma esimese väikese käsikirjalise luulekogu Tiir salaja 13-aastaselt saksa keeles, sirgub Maria Underist ometi Eesti iseseisvumise künnisel niivõrd iseseisev ja tundlik emakeelne luuletaja, kes suudab oma andekülluse valada juba siis säärasesse keelelisse vormi, et on tänaseni vaieldav, kas on kunstiliselt täiuslikumad tema eelõitsengu ja sonettide esimesed või viimased trükid, mida Under küpse meistrina korduvalt on ümber redigeerinud.
nii. Meil on ainult 2 elu. Sinu elu ja minu elu. Minu, kes seda kirjutab, sinu, kes seda loeb. Eks? Oled sa kass, on meil kokku 10 elu, kui sa oled kirjaoskaja kass. Oled sa kirjaoskaja koer, on sul ainult 1 elu. Ära raiska seda lugemise peale. Elus on muudki peale raamatute. Normaalne ahvielu. Insuliiniravi skisofreenia vastu oli moes 60. aastatel. Saleduskuurid on alati moes maades, kus ei nälgita või kus ainult nälgitakse teatud ringkondades, kui neid võib ringkondadeks nimetada, teiste sõnadega rahvarämps. Sobriilveiniga on praegu moes vanemate daamide seas Rootsis. Mood on teine sõna järele ahvimise jaoks. Aga ahve tuleks kunagi selle peale süüa rahusteid, rüübates alkoholi sinna juurde. Haigusi peetakse ebanormaalselt.